Det här är rått kött ingnidet med en sked vitaminer. Det får då, när jag äter kött så sparar jag en biff till dagen efter. Det här älskar hon. Sätta på lyse om det går. Kanske inte går. Ja, gör det så här. Så, det var ett bäckmörkt. Oj! Oj! Nämen! Nu vart det ljusare. Där. Varsågod. Precis som Sasha. Hon måste flytta på det. Hon måste spela lite ointresserad. Och hon ska få gå ut och spisa medan jag tar en rök. Där.